vanligt. Hur sakta kan du flyga? Får se en loop nu då. Och acken hänger där nere. Dags att sätta fast hoppatanken. Hur går det när du tvingar mig att göra saker? Gå fortast, i alla fall när man är här. Det är ju så. Det är svårt. Och vi som kör helikopter mekar mycket. Jo, det kanske är sant. Vi mekar inte. Vi är nådde Stefan här. Ja. För att lägga i den då. Nu ska vi kopiera idéerna här. Ja, precis. Och sälja till högstbjudande till Kina. Jag skruvar åt bladen nu, för nu går jag ner lite lågt här och kollar. Jag tror det att Multiplex, de kommer ju aldrig att skaffa sig sådana här små grejer. Det måste vara vem som har han också. Men nu såg jag i deras senaste nyhetskatalog att de kommer med en mottagare som väger 3,3 gram. Flygplanens värsta mardröm. 6200 då? Det är möjligt. Ja. Titta hit då, Johan. Ja, men den är lite enkel. Nej, det är mycket grejer uppe i luften. Har nu bara varit hit nu? Ja. Det där fick jag på film. Och när ni kollar på Bertil så filmar jag den här borta. Dyk! Jag vet aldrig. Bertil, ta en nacke nu. Ja. Bra fart på den där. Fan vad flygplanen blev. Jaha, Det är inte för grejer nu. Det blir så i början, man måste ha så man kommer igång. Nej, man tycker man inte kan någonting. Det är helt
Har det hänt något eller? Jag kör. Jag ska köpa den här. Han körde igenom. Den rullar. Ja, fan. Härligt. Nu vill du se igenom 2. Och du klarar på att jag gjorde fegkörning. Ja, han börjar jävlen komma i det här. Ja, jag försöker i alla fall. Jag tänkte hänga den där, men... Ja. Du, titta, han gick ju sönder. Nej, den största. Ja, okej. Lim. Rent snitt som... Men det enda fördelen av att farsa var det att du kan skylla på ungarna. Kvarts, vad kallas det? Kvarts, ja.